Ja, ni på jobbet kom en dag. Ett jobb om djur, det blir ju bra. Men jag kan ingenting om djur, ingenting om vad och hur. En lista låg där på mitt bord, om alla djur från syd till nord. Listan var mitt enda hopp, jag spillde ut min kaffekopp. Åh nej! Djurverket, djurverket. Vad gör man när man inget vet? Hur skiljer man kanin från get? Djurverket, djurverket. Hur ska jag göra nu? Djurverket. Bor en fiskmås i ett gryt? Har en fjäril något ryt? Simmar sälen som den vill? Kallas strömming också sill? Vad gör en älg som blivit arg? Kan masken yla som en varg? Alla frågor kräver svar, fast jag har inte listan kvar. Måste nu ta reda på vad som på listan borde stå. Ger mig ut i skog och mark, söker ängar, sjö och park. Svaren måste finnas där. Åker dit där djuren är. Ingenting kan sätta stopp.